Hej, jag heter William Markqvist och är överläkare på IVA i Lund. Vi är jätteglada över alla som vill komma och hjälpa oss under den här problematiska perioden vi har framför oss. Jag tänkte visa lite grann hur vår ena covid-IVA kommer att se ut. Så följ med! Här har vi ingången till vår nya covid-IVA där personalen ska gå in. Utanför här så kommer det att finnas utrustning som man kan ta med sig in för att skydda sig själv. Det här tillhör den gröna zonen som det är uppsatt. Så här får man inte bära någon form av skyddsutrustning. Här inne har vi då slussen. Tanken här är att man ska ta och sätta på sig sina skyddskläder innan man kliver in genom dörrarna framför mig. När man klivit in genom de dörrarna befinner man sig in i den gula zonen. I den gula zonen så får man lov att bära munskydd och man får lov att bära skydd för ögonen. Däremot så bär vi inte handskar eller rock här inne. Det kan man däremot göra när man kliver över från den gula sidan till den röda sidan. I den röda zonen, där har vi alla våra patienter. Där är andningsskydd och ögonskydd obligatoriskt. När man jobbar med patienterna måste man också ha skyddsrock. Här ser vi en del av de sängar och respiratorer som finns uppställda, förberedda för att ta emot patienter. Totalt sett kommer vi kunna ha 19 patienter här inne, men det kommer bli väldigt trångt. På avdelningen annars så finns allting som man har på en normal intensivvårdsavdelning. Vi har vår akutvagn med all utrustning. Vi har DEF, vi har videolaryngoskop, vi har alla läkemedel. Här kommer vi kunna göra allting som man gör på en normal IVA. I den gula zonen som vi nyss gick över finns också ett utrymme där man kan sitta och jobba, prata i telefon och så. Tanken är att man ska lägga ifrån sig sina telefoner när man kommer hit in så att man har dem inne i den gula zonen. Så att man inte ska stå och prata med telefon in hos patienterna. Så när man går från den röda zonen till den gula zonen så är det extremt viktigt att man inte för med sig någon form av smitta från patienterna. Så därför måste man ta av alla handskar, förkläden och annat som man har innan man kommer in i den här zonen. Man måste också sprita händerna ordentligt. Det är många som har jobbat väldigt hårt för att vi ska få till den här avdelningen. Och vi kan säga att vi kommer kunna bedriva intensivvård med väldigt bra kvalitet här inne. Det kommer inte bli som vanligt. Vi är inte säkra på exakt var det här tar vägen någonstans. Men vi vet att tillsammans kommer vi kunna göra väldigt mycket nytta för patienterna.